Hallå, hallå. Hur går det för Bo Gustafsson då? Har du tränat din gång någonting? Går det bättre? Oh, hej, hej, hej. Det är tur att du har med dig det här grytlocket där så att du har något som du har med dig på resan liksom. Hej då. Hallå? Hej, hej. Hej, hej. Åh. Oh.